få undan den här kameran någon gång också? Nej, det är viktigt att jag ska få någonting. Röda korset här borta här. Ja. Det kom in en man utan sko. Han har gått ifrån Klesbol utan sko i bara vänt. Så säger till hans chef på Röda korset, kan han få ett par sko? Nej, sa han. Vi hjälper inte in sig eller vann. Så ja, men fan. Så han hade en hel jacka. Ja, han ska göra. Nej, ingenting kommer på. Så köpte han sitt där nu. Så köpte jag både jack och skor till henne och så sa att det var en dålig tid så jag får Röda Korset inte kunde hjälpa en. Jag får det tusenvis av kläder in varje dag och inte kunde hjälpa mig. Han svarade inte på det. Kan det, ska det vara sån? Röda Korset kan hjälpa till när du kommer från gården. Det hjälper organisationen. En man kunde inte hjälpa dem. Ja, det var... Va? Vad tycker du? Botten betyder det väl? Ja, jag råkar känna en del inom Röda Korset. Jag ska prata med dem. Ja, men det får säga nog. Han har köpt min fängelse. Ja, men det kan komma flera. Va? Det kan komma flera. Ja, ja. Och då har jag ju sagt liksom att det ska jag prata med dem. Ja, det är Fernand, han som sa chefen. Han sa att vi pekar hjälp av en kedjesvarn. Ha? Sa Fernand det? Ja, han sa det. Så säger du inte riktigt klok, säger han. Så säger du sånt. Han kämmer sig igen. Nej, sa han. Det är bara skrattar. Så skrattar han, skrattar han. Jag stod nästan och gått på så sitter han. Jag hade gått för att klä sig på lite. Då kunde han för fan sen gå och köpa ett par skor. Ja, jag köpte så. Jag köpte själv. Ja. Men jag kan bara köpa. Det var inte så dyrt, men det principen kostade mig. Ja, det. Hade varit Ingrid, men gamla Ingrid, hon har fått med igång. Ingrid vet. Ja, visst. Men du, det där är någonting för vilka nyheter. Ja, men för nu går på YouTube det här. Det är mycket värre. Det tror ni. Kan Arvika nu. Drar du Arvika nyheter? Ja, vi kan nyheter se på min klipp. De kommer till mig sen. Ja, det är, ja. Vad tänkte du på? Vad skulle du fråga om sen? Ja, men om du säger någonting till Arvika nyheter så kan det bli rabalder. Vi ser inte. Thank you.